Hej och välkomna. Vi ska ta och jobba med att lösa ut ur formler idag. Och det är så här att vi ska börja med den klassiska hastighetsformeln här. Så att vi ska lösa ut s ur formeln v är lika med s genom t. Alltså hastigheten är samma sak som sträckan genom tiden. Och vad betyder det här? Jo, egentligen så tänker vi ekvationslösning. Så vi vill alltså att när vi är klar här nere ska det stå s är lika med. Då vet jag att det är klar. Ja, vi tittar, det står en massa bokstäver, men de är egentligen att betrakta som vilka tal som helst. Så att här t som står tillsammans med s som jag egentligen då vill bli av med. Det skulle kunna vara ungefär som delat med 3 eller delat med 1,9 eller något sånt där. Så då tänker jag, hur blir jag av med någonting som jag har delat med? Jo, jag multiplicerar. Så att vi tar våran formel, skriver upp den ungefär som att vi tänker, ja men en ekvation här tar gånger t i högerledet och så tar jag gånger t i vänsterledet. För det jag ser här är att t går att förkorta med t och kvar har jag då s här. Så det som står då, s är lika med t gånger v. Så att helt vanlig ekvationslösning för att få fram det, och jag vet att det är klar när det står s är lika med, eftersom vi ska lösa ut s ur formen. Vi har ett annat exempel här som då är en temperaturformel. Vi ska lösa ut F ur formen, alltså Fahrenheit-graderna ur en formel där jag egentligen räknar ut C, alltså graderna i Celsius. Det jag ska börja med att tänka ut här då, det är, ja men ska börja med 32 eller 1,8. Och då är det så att här finns det ju en osynlig parentes runt det här. Så det innebär att jag börjar faktiskt med 1,8. Jaha, här hade jag ju egentligen lösningen, hur gör jag det? Jo, men jag multiplicerar båda leden med 1,8. Så att då, gånger 1,8, för då kan jag förkorta den mot den. Och så tar jag gånger 1,8 även i vänster led. Så eftersom så delar på 1,8 så har gånger 1,8 på båda sidor med likhetstecknet. Och då har jag kvar följande, då står det 1,8 C är lika med F minus 32. Och så tänker jag, aha, nu vill jag ha bort den här minus 32. Ja, som i ekvationslösning står det minus 32. Använder jag plus 32. Så då får jag då 1,8. Lämnar lite utrymme. Så tar jag F minus 32 som den ser ut. Så tar jag bort 32. I högerledet. Men då måste jag också ta bort 32 i vänsterledet. För plus 32 ska jag skriva. Förlåt. Först är det minus 32. Ta plus 32. För det här ska ju vara lika med 0. Så minus 32. Lägga till 32 både höger och vänsterled. Och det jag har kvar då, det är att 1,8 C plus 32 är lika med F. Och det var ju F jag skulle lösa ut. Så det har vi här. Och då kan vi vända på den så ser vi att F är lika med 1,8 C plus 32. Så jag tar alltså temperaturen i Celsius gånger 1,8. Lägger till 32 så får jag temperaturen i Fahrenheit. Så tänk ekvationslösning när ni håller på med det här. Och att det finns flera bokstäver, ja men det får man helt enkelt acceptera och tänka att ja men V1 och T1 här, det är som vilka siffror som helst. Och samma sak här, F och C, ja C1, ja det är ett tal det också. Så att det hade kunnat vara skrivet med siffror lika gärna som med bokstäver. Det var allt för den här gången. Tack och hej!